keeps you the company. Maybe we can be each other's company. Oh, company. Can we? What's up? God morgon människor. Nu ska vi äta frukost. Och sen så ska vi, vad ska vi göra sen, baby? Gå till stranden. Gå till stranden och bli bruna. Så idag så äter vi macka med avokado och färskpressad apelsin. Och det är skitgott. Och vet du det? Du har inte testat den. Okej, okay, jag ska testa på grekdans avokado. Vadå? Vadå? Fort. Okej, okay, avokado är skitgott. Hej människor! Idag är det dag. Vad är det här för dag? Det här är merodag. Typ. Kanske. Kanske. Oklart. Men nu ska vi till havet. Vi har precis varit och shoppat. Vi köpte de här korten. Handlat lite. Ja. Det var inget annat dundreshopp. Okej. Okay. Var du med i shoppen? Jag tog inte kortet. Nej, men det här. Ja, jo, men jag håller ju dem. Och det här kortet. Och sen så har vi köpt handdukar också. Det ska jag visa senare när vi lägger upp. Poppa, eller solstolen heter det. Så see later alligators. Och dagen är prima idag som vanligt här i Grekland. Både i och utanför. Poolen. Ja. Så det här är våra matchande handdukar. Se vad fina, vi springer med. Visa dina muskler. Jag har inga muskler. Här kan vi i alla fall spela kort lite. Ja. Det här är min älskling. Vill du säga någonting till kameran? Nej, inte så mycket. Är du säker? Ja. Okej, men vad tycker du hittills om Kreta? Det är bra. Det är bra. Vi har varit här förut 2 gånger. Och det här blir 3:e gången på 4 år. Men skulle du komma hit igen? Ja, alltså, jag vet inte. Man vill ju också se typ andra ställen. Typ så här. Alltså man vill ju se olika ställen där. Om man inte har varit på alla ställen så. Nästa resa blir? Thailand, Chile. Yeah. Och på när vi åker igen. Kan du säga någonting på spanska? Estaba solo. Kan du hälsa till mina släktingar? Hola, till mina släktingar som tyckte att du var snygg. Oh. Säg det med inlevelse. Vadå? Hälsa på dem. Hola, que tal? Oh, tänk på en så mycket mer. Okej. Okay. Bye bye. Det är en barbecue-grill där som hon ska ha idag. Men Vanessa äter ju inte kött så det är inte så lönsamt för oss. Hon kan ju bara äta majskolvar i så fall. Rognästa. Badkruka. En kärsting. Utomlands så måste ni ha såna här skor. Filma mina skor. Det är världens bästa skor. De är inte så där sjukligt fina i alla fall. De är sjukt fina. Du behöver inte ha dem i poolen direkt. De är sjukt snygga. Alltså, det är så där ska man ha där i stenar. Okej, men det gör ingenting. De är skitsköna. Så
Hon har på sig när hon sover. Du kan ha på dem när du sover. Vi har köpt så här skit nice på Chania, vill jag via varit. Du var där igår. Här också. Platania, så där vi bor. Way! Ja, det är ett fint minne. Det där är stranden. Är det? Som vi åker till. Vi har tänkt att när vi köper kort så kan vi köpa såna här så blir det ett roligt minne. Be more special. Där har vi en liten grekisk gubbe. En fantastisk gubbe. Han är riktigt tia. Okej. Okay. Det var fina bilder. Här står inte vart det. Du sa till kameran att du ska checka barbecue-grill. Nej, inte lär. Kan du ge människorna lite tips? Köp sådana här couple go-sandukar. Kanske det är skitnice. Nej, köp kort. Köp mycket godis. Ät mycket choklad som André. Som har fått i magen. Som har fått i magen. Fan, sen när jag kommer tillbaka, då ska jag inte göra. Boom! Boom, fattar jag. Jävlar. Dagens lunch, vad äter du baby? Och du äter det där? Vad äter du, baby? Gyro. Är gott? Ja. Vad är det gott? Jag äter det här. Det smakar helt ok. Det här är vegetariska. Jag har inte ens ätit den. Thank you. Jag har ju majonnäs. Hej allihopa, jag äter världens godaste glass. Det är yoghurtglass med Kinder, Bueno och Nutella. Och det är det godaste som finns, jag där. Jättegod. Jag har testat den, är jättegod. Nu ska min baby testa den. Jättegod. Bästa, okej. Nu kan du ligga i Grekland eller Italien. Så måste ni köpa sån här glass. För annars kommer ni ångra er. Da-da-da-da. Hej och välkomna till min vlogg. Okej, okay. Just nu är vi på ett ställe som heter, jag tror att det heter Milos, men jag är inte säker. Men det är jättefint och jag fick en blomma. Och nu så ska vi titta vad vi vill ha äta. Nu ska du filma runt lite, vi är bredvid The Lake. Det är jättefin natur. Ja, det är verkligen så här real. Det här känns väldigt grymt. Ja. Så nu ser vi kolla på menyn. Mixad fresh juice. Med vattenmelon. Titta på räkorna. Det är helt sjukt. Stora. De är jättestora. Ja, och här är min mat. Jag beställde kyckling och champinjoner. Sen får man grönsak och ris till. Yep. Men, ja i alla fall, det här stället är jättefint. Om ni pratar nias, åk hit. Ja, det är bästa restaurangen. Jag har varit här många år sedan. Med min familj, och det är skitbra här, så jag har tänkt att jag behövde ta vår nästa hit. Hej då! Alltså, vad skitbra. Så jag ser toaletten ut här. Det är jättefint. Och så fick jag en liten blomma.
jättefin toalett. Men vad har de där? Det är så här, de har någonting. Det är något pulver tror jag som de lägger på. Där fick vi. Så nu ska vi äta lite frukt. Det är precis vid restaurangen. Det är helt sjukt. Baby.